Ja, hej och vänner och mycket välkomna hit till Surface på 100 sekunder här hos Also. Vi sitter i vår finfina studio idag och vi har bjudit in en gäst som ska sitta i stolen här alldeles strax. Och stor ära att få presentera Mikael Broberg från Surface for Business-teamet här i Stockholm. Tack så mycket. Hallå, välkommen. Tack. Suveränt bra. Du, vi har pratat jag och Thomas här lite grann om det här med Surface. Och vi får höra att det verkar som att folk tycker att det jämförelsevis kostar mer med en Surface än en annan dator. Ja, det är riktigt. Jaha, okej. Kan du utveckla det lite mer? Vad är det som kostar? Vi bygger ju väldigt bra saker. Våra datorer bygger vi för att de ska vara hållbara och hålla länge. Det är våran tanke och då blir det lite dyrare. Å andra sidan så är det jättebra andrahandsvärde efter 3 år. Så att man kan nog få tillbaka mellanskillnaden. Mm-hmm. Hur ser man till det där att det funkar då? Återtag och sånt här saker? Absolut, det finns många företag i Sverige idag som arbetar med återtag. Och vi ser på deras listor att Surface ligger alltid högst. Häftigt, coolt. Och för användarnas del, då, vad kan de säga om det här? Om det är nu så att det kostar lite mera, vad kan man säga till företagen som ska skaffa datorer? Att de får väldigt, väldigt bra datorer för att arbeta med. För det är det vi gör. Supersnyggt! Vi tackar för den. Tack. Härligt.